När jag var liten kunde jag trolla. Jag kunde göra underverk. Det fanns ingenting jag inte kunde göra. Det var innan de lärde mig att jag inte kunde. Så jävla märkvärdig har det väl inte blivit att du inte känner igen en gammal klasspolare. Jävlar vad kul vi hade det. Du har inte förändrats ett dugg, du är precis lik. Det håller jag inte med om. Jag drömmer inte om fred på jorden, jag drömmer inte om att stoppa världsvärlden. Men jag drömmer om en enda morgon utan hår i punkt i frukost. Och så ska vi som vanligt avsluta med roliga timmen. Ja, fröken. Mamma. Lillebror är röd i ansiktet. Tyst ung och stäng ungsluckan. Nej men Lidla, uppmana honom inte. Det här är ju bara dina grejer. Det här kan du ju bara inte slänga. Och så börjar vi lektionen med att skratta åt tjocka gutter som inte kan komma över plinten. Jag kan väl för fan inte ringa igen, vi har ju inte pratat på 40 år. Men jag kunde förstå varför de ska vara så stygga mot Thomas. Ni bara förstör allting! Roland var världen som jag växte upp till.